Mycket vatten. Och där har vi dem i väg allihopa på en gång. Och Enor Haraldsson får till en bra start den här gången. Uppe i ledningen, Alisvass kommer på utsidan. Bert Granlund på en tredje plats. Haraldsson som är i ledningen före Alisvass. Granlund på tredje plats. Så det blir Lisa Lund på en tredje plats. Ja, Rubel har vi sett, ja. Granlund på en tredje plats. Fan vad ärligt, nu har han snurr på bilen. Ja, Per Granlund kan inte hitta på någonting. Nej, nej, men den går ju bättre än förr. Jag har inte fått upp poängen här, jag har inte riktigt koll på det. Men jag har att det ska vara så i alla fall. Det är då Haraldsson, Alice Vass. Och så har vi, som sagt, Per Granlund. Per Lund. Och det är så där, Lokio. Alltid någon kontra att de ska vara i vägen. Ja, nu känner jag igen Haraldsson sagt i alla fall. Så är det brukat ut. Det var inte riktigt samma sak i första omgången. Nu så, han har fått upp farten. Ja, det var stängen på bra. Men den där Granlund, han är lite längre bak. Det är klart. Och Haraldsson fortfarande i ledningen. Så det ser ut som att han har hänt sig. Det kan han där. Nere på fjärdeplatsen, och ganska snälla mot varandra också. Det är fortfarande Benita Lund som är på fjärdeplatsen. Det är alltid det som är inne på någonting. I uppförsbacken heter det. Men icke gick det så bra, utan vi har målgång också. Och då har vi då Norr Haraldsson som får 7 poäng, 5 poäng. Det är alldeles fast. Den graden får 4 poäng. Så ska vi se här hur det går här nere. Det längre ner då, så där försöker verkligen hitta något lite luckan och förbi, men det ser inte ut som att det kommer bli så. Utan det blir Benita Lund som går in på en fjärde plats och får 3 poäng, 2 poäng då till Louise Sundell och 1 poäng till...